Härligt ställe. Bra hotell, bra mottagande. Hur är Kalle? Hur är det lyckat nu? Allting vi gör utåt, det kommer tillbaka lika snabbt, för då är du beredd i nästa steg också. Tre gånger 20. Raka ben, rulla på bålen, inte på hela kroppen. Så blir en fältning per sida, så blir det 10 rullningar ändå. Färdiga! Ni två! Sista! Kommer hela vägen in! Kom igen! Men du har min näsa, häng på där. Ja. Ja, boys. Hoppa. Kom igen, det är bra. Det är bra. Balansen. Ja, det är tungt. Så jävla varmt också. Helt sjukt. Let's do it.